den har varit fantastisk. Det har varit så mycket naturupplevelser som man kan tänka sig. Och, det är också ett väldigt trevligt sällskap med många med liknande intressen inom natur och foto. Anneli är så flexibel så att där är någonting så åker vi dit och tittar, eller och det händer någonting annat där så åker vi dit och tittar, och det är inte så att vi måste följa ett schema och följa.